Alltså det är jätteskojigt att träna med en tränare som själv tränar, för det där språket som vi talar i varje fall med Malin är så liksom detsamma. Så vi behöver liksom leta efter ord, hon förstår vad jag menar och hon förverkligar det som jag har tänkt. Det är ju alltid skojigt när det funkar liksom på den där mentala nivån så att säga. Hela tiden tänk att frambenen ska faktiskt komma som rakt mot mig. Där kan du ändå liksom utan att ta bakdelen mera åt sidan, böj på halsen lite mera. Yes, så. Det är fint. Ja, det räcker. Ta i mera bakben, liksom bakbenen mera där nu åt sidan. Så ja. Ja, ska du prova med att lite leda med vänster hand. Du lägger liksom tyngd ut i vänster bok. Yes, okej. Bara hålla högerskänka lite lägre ner. Du har den tillräckligt långt tillbakadragen. När det börjar klättra upp där längs med sidan på honom. Håll vänstergaloppen nu. Okej. Lite före hörne. Gör ett byte. Ja, okej. Rätt. Och lite kort i nacken. Han ligger hög i formen. Väldigt snabbt. Ja, så. Okej, trava fram. Ja. Yes. Okej, sen fram igen i en normal trav. Men han blir lite spänd. Han sänker ryggen där, lite kort i nacken. Angående ridningen idag, så väl kämpat, det blev för jävla väder med det här blåsten och vinden mot slutet. Men att hon gör ju ett fint jobb med den där hästen som inte har exteriören till sin fördel på något sätt. Att den är ganska begränsad i sina gångarter, men hon lärde en massa med tekniska saker som hon är jätteduktig på, så det var väl ridigt idag.